Herr Daniel, var ju du så lycklig så du visste inte var du skulle ta vägen. Inte för att jag håller på Italien, men för målet, hur det ser ut. Underbart löpet av Dina Tallen. Han springer och löper mot Piqué. Kolla, han ser att han inte är offside. Han löper mot Piqué och sen hur han flyttar sig, lägger över den på höger och sen curlen i bortre. Det är precis vad jag älskar med fotboll och precis vad jag älskar utav en anfallare. Kolla som han vinklar sig där och sen curlar den i bortre. Det, jag blev så glad. Jag blev så lycklig när jag ser det målet. Jag blev så glad. Det är ett Daniel Landskog-mål, är det inte det? Jo, men jag älskar också springa mot mittbacken, den andra mittbacken.